Hej, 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 hej. Så mycket fint du har här nu. Jag kommer på baksidan. Är det rätt sida? Jag står på fel sida. Ja. Så fint, ja. Det här var mycket fint du. Vad kostar symaskinen du har den? Den symaskinen, vad kostar den? 150. Oj, det måste jag titta på. Titta på det här. Den går på rätt sida kan vi se. Den kommer runt så kan vi se. Bra pris? Eller? Va? Bra pris, 150. Ja, ja, bra. Ja, fungerar den då? Är det lätt? Är det el eller batteri? Fungerar. Nej, el. Jag har kabel. Kabel, ja. Elektrisk. Har du filmåg, alltså filmåg? Ja, ja, ja. Jag kan kolla. Mm. Är du musiker? Mm? Är du musiker? Musiker? Ja, du sjunger mycket. Du sjunger själv. Nej. Du kan sjunga. Tack för den som sitter där borta. Ja, jag har inte Johan. Åh, han sjunger jättebra. Jag har filmat honom. Jag hoppas att han kommer också nästa lördag. Han ska åka vidare till honom. Han ska åka nästa plats till honom. Men vet du om... Prat med du om man kan bli på nästa lördag. Jag ska sitta igen. Nästa lördag? Jag ska sitta igen. Jättebra. Då ska vi se. Ja. Ost, så ost har du. Ja, du kan göra. Tycker du om ost? Ja, jag tycker om. För 200 år sedan. Men jag tycker om att köpa färdig. Man. Jag tycker om att köpa färdig. För 200 år sedan så smugglade svenskarna diamanter i ost. De smugglade diamanter i osten. Ifrån Amsterdam. Mm. Så fick de ost med diamanter. Mm. Sen kom polisen och domarna och tullarna tog svenskarna. De fick 10 000 i bot och 10 år sängsel fick de. Mm. Ja, tänk på det. Diamant, har du... Känner du som smugglade diamanter? Nej. Nej, nej. Ingen känner någonting. Ja, det är klart. Har du diamanter här? Inget diamanter? Diamanter? Ja, här. Kom nu. Här kommer du på osten. Varsågod. Aha, det har, har du haft det med osten? Har du varit i osten? Ost. Ja, är det den? Har du ost i? Ost? Har du kommit till ost? Ja, det vet jag. Nej, jag förstår. Bara bok. Ja, jag förstår ost. Ja. Men du kan göra själv. Ja, det förstår jag. Jag har ost själv. Jag har sånja. Och så lägger jag sånja på det sättet. Jag vill bara äta. I osten, ja. Men det var ju smart. Du gör osten själv, ja. Ah! Vad fan kör han på mig? Vem är det fan? Vi påkörde igår en... Stopp. Vad fan är det riktigt han där? Vem är det? Det är din man? Ja. Hoppa och köra på mig. Hur många män har du? Har du bara en? Har du bara en man? Okej, det är riktigt. Ja. Ska få en. Var kommer du från egentligen? Från Polen. Aha, Polen, ja. Det är bara Sjöman. Mm. Vad heter stan? Sopot. Sopot, ja. Sopot ligger mellan Gdansk och Gdynia. Ja, det är. Vad heter han? Hej. Vad heter han? Han presidenten, han såg så tuff. Den första presidenten, Wek Wałęsa. Ja, det var min vän. Ha? Det var min kamrat en gång i tiden. Ja, jag hade många gånger kontakt med honom därför att... Vad har du? Jag pratade många gånger med honom. Har du hälsat honom från Samson? Ha? Hälsar honom från Samson. Okej, okay, okej. Okay. Den kom hit och höll en tal på torget här. Okej. Okay. Han kan stå, där var Fogelman. Där kan han stå, Fogelman. Där kan han komma imorgon. Okej. Okay. Ta flygplan. Han kommer? Ja visst, han kommer. Jag sa, högen kommer. Ja, men, vad är det så? Han kommer. Okay. Han kommer från Polen. Håller tal här till svenskarna. Jag är svenska. Ja, jag förstår, men jag kan hålla tala här. Är du svenska? Ja. Nej, bara. Lättare att prata med honom. Hon förstår. Ja, han förstår det. Han vill förstå. Svenskarna förstår inte så mycket det heller. De vill förstå. Ja, de förstår för mycket. De förstår för mycket. Det är de som smugglar. Det är svenska som smugglar diamanter i osten, jo. Ja, ja, ost. Först smugglade diamanter i osten, vet du det? Ja. Ja, så är det. Men då säger många tack för intervjun. Och välkommen nästa dörr. Du kommer nästa dörr. Välkommen nästa dörr. Välkommen till Sverige nästa dörr. Tack så mycket. Från Polen, ta med han läser vad det är. Okej. Tack.